Vif nummer 4, på en åker går kor och höns. Sammanlagt kan man räkna till 13 huvuden och 36 fötter. Hur många kor och hur många höns är det på åkern? Ja, det lite här är ja. Vad heter det? Det är lite svårt på något sätt. Men vi tittar. Vi kallar x för kor. Det går bra också att skriva k. En y för höns. Det är också okej att skriva h. 13 huvuden och 36 fötter. Så om vi har x och y, alltså kor, huvudet, då får vi 13 stycken. Kor har 4 stycken ben och höns har bara 2. Så har vi tillsammans är det 36. Om jag skulle förenkla den här genom att dividera alla termer med 2, alltså dividerar den med, vi ska göra så här. Jag tar bort den där. Jag ska dividera den med 2, den med 2, den med 2. Så får jag 2x addera med y är lika med 18. Och då har jag x addera med y är lika med 13 där. Den första där som jag hade. Så om jag subtraherar det istället. Så 2x minus x så får jag x. Y minus y, den här blir 0. Och då har jag 18 minus 13 är det 5. Så 5 kor. Och de är 13 stycken, 8 höns ska det vara.